Vad säger hon? Kan du svara mig på det? Hon har inte ont mer. Du svarar inte på min fråga. Vem tar hand om det där barnet? Är det änglarna eller Gud eller Satan eller bara tomheten? Tomheten, herre? Det kan inte vara så. Se på hennes ögon. Hennes stackars medvetande håller på att göra en upptäckt. Tomheten under månen. Nej. Vi står maktlösa med hängande armar. För vi ser det hon ser. Vår skräck och hennes ensamma. Det lilla barnet. Jag gitter inte. Thank you.